Hej och välkomna till ett GTA-race med Sovis. Och det här racet är som vanligt trattigt. Och det här går bättre än det brukar göra för mig. Håll till godo. I have finished this race. Oh, I'm lucky. Tack för att ni tittat. Ge gärna filmen en tumme upp. Prenumerera och dela gärna filmen. Så ses vi nästa gång. Hej!